Hjärtligt välkomna! Vi ska prata anonym mäklarstatistik. Jag har med mig Eka Lundin, Trader. Välkommen! Tack! Och som trader, mer aktiv handlare, så är ju det klart så att man kollar på mäklarstatistik i din handel. Berätta lite mer hur? På vilket sätt använder du det? statistiken visar ju oss, både grafiskt och i, i sifferform vilka aktörer det är som gör, och köper och säljer och hur det påverkar priset. Mm. Mm. Så, och, och då kan du räkna lite baklänges. Om du ser en aktör, eh, lite avansanordnet, då är det privatsparare. Och sen finns det ju då ett strecket anonym redan idag, vilket allt som oftast är ju större hedgefonder och investmentbanker och är ju allt som oftast den större spelaren på köp- eller säljsidan. Mm. Då använder du det lite i analysen. Okay, vem är det som köper och hur stark köpare eller säljare är det här? Ja precis som du sa, de anonyma är ju väldigt stora tillsammans och får en väldigt stor del utav både avsluten och volymen och dit de vill att aktien eller säljer eller köper och brukar ju aktien att gå. Just det, för mm. de är så pass stora. Exakt. Så då vill man inte gärna gå emot det antar jag, utan man vill nog gärna ligga på samma sida. Ja, oftast försöker man göra det. Om man inte vill vara riktigt tuff och ja. gå emot. Men, och det som kommer nu ske då är ju att successivt så kommer det bli mer och mer anonym mäklarstatistik på Stockholmsbörsen, men även på de nordiska börserna. Och Det här kommer att börja med OMXS30 och motsvarigheterna i Danmark och Finland där mäklarstatistiken på de aktierna anonymiseras helt. Så Då kommer du inte längre kunna se om det är Nordnet eller Swedbank eller vilken mäklare, utan allt blir anonym. Ja. Och Hur påverkar det din handel? Då, som är mer aktiv? Nej, men det är klart att det är negativt. Eh, som vi sa tidigare så kan man ju då identifiera liksom, köpare och säljare eh, tillfälliga från andra stora banker, kanske, som, som påverkar priset. Då. Det är svårt att identifiera då när den personen är, är klar eller mm. uh, har sålt klart till exempel. Så det är klart att det är negativt. Ja. Mm. Men och vad behöver du? Du måste ju tänka på ett annorlunda sätt då, framöver när du handlar. Du kan inte bygga bara din uppfattning om den här aktien ska upp eller ner beroende på mäklarstatistik. Utan har du några tips och tricks hur man kan tänka där som mer kortsiktig aktiv handlare? Det är ju ganska svårt faktiskt att säga hur det kommer bli och så där men när man väl Handlar lite Norge som man kan göra idag, vilket som vi sa är allt anonymt idag, mm. så är det ju mer att man kanske studerar priset närmare och eh, nörda sig ner lite om vad som händer med priset eh, mer specifikt. Då. Just det, så du kan inte riktigt glida på det här att eh, mäklarna eller någon specifik mäklare eh, märker man drar igång någonting utan Exakt. Eh, man får göra en bättre och fördjupad analys på varför just det här. Det här priset ska upp eller ner. Och på tal om Norge, så är det ju just så att där är det helt mäklarstatistik anonymiserat sen ungefär två år tillbaka. Så de har ju redan applicerat det här och handeln är ju fortfarande igång och väldigt aktiv där. Men det är klart att det ritar ju om marknads lite för en del. Mm. Och nu börjar ju det här bara på OMXS30 i Sverige, men det är väl en tidsfråga att förr eller senare kommer att ske övergripande att mäkla statistiken. Och det är klart, det kan man ju tycka är mindre transparens i, i sådana här tider av eh, behov av transparens. Men samtidigt så har man ju kanske också kunnat eh, vara anonym i vissa fall men andra fall inte. Så att eh, i, I viss mån kan jag också förstå att man, nu drar man allt över en kam. Ja, det är ju liksom hela den här Mifid-grejen och hela EU-saken för att vara transparent kring avgifter och sånt där. Det är ju väldigt bra. Sen liksom vad Nasdaq och vad de vill göra med det här då. Lyssna på dem, kanske vad de anonyma vill att det ska gå åt. Just det. Än vad vi privatpersoner kanske vill. Precis, och det är ju därför det också finns ett anonymt redan sedan tidigare. Där man faktiskt som mäklare kan välja att vara anonym. Men sen har många av de svenska mäklarhusen varit fortfarande öppna och visar att avsluten kommer därifrån. Ja. Men nu så kommer vi helt enkelt få se på OMXS30 bolagen att det blir helt och hållet anonymiserat. Yes. Så Det ska vara väldigt spännande att följa bara hur handeln kommer förändras. Mm. Mm. Och tipset då är att vara än mer påläst och än mer studera vad du tror om priset framöver. Det kommer att bli svårare tror jag. Och, och kanske inte kunna nyttja lika mycket då. Vilka andra köpare och säljare finns det och, och försöka ta rygg på dem? Mm. Så att Jag får väl helt enkelt önska lycka till Aha. i den aktiva handeln. För den som är mer långsiktig, då tänker jag att det här kommer inte spela så jättestor Nej. roll. Eller? Nej. För den långsiktige den bygger sin prisanalys på någonting helt annat. Men för den kortsiktiga, där är det klart att det blir en stor förändring. Ja. Så att Vi får följa det här framöver, men det kommer åtminstone ske. Så vi tar vidare diskussionen i kommentarsfältet. Tyck gärna till eh, hur det påverkar dig om du har lite tips och tricks så att vi kan eh, dela med oss av dem och tillsammans navigera lite bättre när det blir lite mer anonymt eh, mäklar statistikfält på börsen. Jag tror att vi säger tack för oss. Va? Jajamän, tack! Lycka till med den aktiva handeln.